Det är vi människor som tillsammans formar framtiden. Vanlig väljare, vanlig person som är engagerad för det mesta. I det mesta. I det mesta. Det är bra det. Så sent som 1905 fanns endast 200 bilar i Sverige. Nu ser vi över 200 000 gå på våra gator och vägar. Bilen håller på att bli var mans egendom och är redan ett av våra allra viktigaste kommunikationsmedel. Propagandan maximal. Tilltron minimal. Politiken hal. Informationen fal. Ekonomin skral. Går ner i spiral. Brist på kapital. Folk i miljontal. Gå till vallokal. Vem vinner val? En seger kolossal. Vem förlorar potential efter jätteskandal? Vem dansar i karneval efter spurtfenomenal? Vem störtar i Jämmerdal med sitt fallskärmsavtal? Så tänk om vi skulle ha samma slogan för alla partier. Bevara livet. En näktergal ger svar på tal. En flicka från Baikal blir ditt hjärtas barn.